Men god morgon, god morgon. Nu ska jag lämna Pogna och åka till Ninbin. Så nu sitter jag i en golfbil. Så häng med till Ninbin från Pogna. I Vietnam såklart, vi är fortfarande i Vietnam. Så det blir en resevlogg igen. Resevlogg. Så ska jag åka VR-kibus. Vad det nu innebär i Vietnam. Jag talar 150 kronor för en 7 timmars bussresa. Det blir bra. Det blir spännande. Häng med! Đây.
Lisa. Trăm 40.000 đâu nhá. Là hết có 60.000 nhá. 60 bù lại 40 vẫn đưa máy ra cho anh nhá. Ok rồi. Bán đây không tiền em đi là bán. Efter 7 timmar, det var nästan exakt 7 timmar att ta sig hit från Pogna till Nimbin, eller något som heter Tamcock, en liten håla utanför Nimbin. Så ja, och vandrarna ligger typ bara 500 meter härifrån. Så det är nog den bästa bussresan jag har gjort på hela resan. Och att den stannar väldigt nära busshållet eller vandrarhemmet så man slipper ta en taxi eller så. Så, men nu kör vi mot vandrarhemmet. Ja! Ja! Då är vi inne i en vind och jag har blivit av med någonting här. Ja, det börjar bli varmt igen. Så nu är vi inne i en bin, eller Tamcock närmare bestämt. En liten, ja, ungefär 3 mil från Hanoi tror jag. Ja, vad ska vi göra här? Ja, imorgon ska jag hyra en cykel tänkte jag. Och cykla runt lite. Och nu ska jag även tvätta. Jag lämnar ingen tvätt någonstans. Ja, så nu är det slut på vloggen. Det var ju en liten, det blev ju en liten bussresa till slut va? Ja, då vi ses nästa gång. Någonstans i Nimbin förmodligen. Eller Tamcock eller vad man ska kalla det. Regionen är Nimbin eller vad. Så, ha det bra till nästa gång. Ciao! See you tomorrow. See you. See you tomorrow. Yes. Yeah. Yeah. Bye-bye. Bye-bye. Yeah. See you today? Yeah, see you tomorrow. Yeah.